Hej, jag heter Jonas Hellman Drissen och jag ska spela Holger Grönvall på Vallarna i sommar. Det är första gången jag är här, det ska bli jätteroligt. Om jag ska berätta lite om Holger så kan jag säga att han är lillebror, mycket lillebror, till sin storebror Bert, som ska hjälpa mig nu. För jag har spelat bort lite för mycket pengar på hästar och kort och tärning och allt möjligt. Det mesta man kan spela på har jag spelat på, men nu ska det bli ändring. Nu ska jag göra mig av med mina skulder. Jag har lovat min fru, Stina, att det ska bli bra nu. Stina, min klippa i vardagen. Så nu blir det bra. Nu blir det ingen fara. Jag är på god väg. Frisk. Ganska bra. Här till exempel, jag har en kortlek. Jag har med ingenting. Ha! Känns ingenting. Det är bra. Det blev en trist där nu. Thank you.